Tack så jättemycket. Det här med logistik är onekligen väldigt, väldigt spännande och även kan vara det även för representanter för regeringskansliet. Det är så att utgångspunkten var förstås att statsrådet Catharina Elmsäter-Svärd skulle vara här idag, men det kom ett kungligt dop emellan så att då fick vi justera det. Sen har jag också inträffat en del som gör att jag måste ge mig hem tidigare än jag hade beräknat, så att jag har bara ett litet tidsfönster här. Och jag har hunnit med två andra övningar innan här också under dagen, för det är också European Maritime Days som ni kanske känner till under de här dagarna. Så att logistik är alltid en utmaning och spännande, men man också, märker också att det är viktigt med bra transportlösningar. Logistikforum. Ja, ni fick en introduktion här och vi hade ett möte innan här. Det kändes inte som att ni var fullt så många som ni är när ni sitter så där. Men Logistikforum, det är alltså regeringens rådgivande organ när det gäller logistik och godstransporter. Det är så att man kan säga generellt så får regeringen och politiken nås alltid av frågor som rör persontransporter. Det finns en naturlighet i det. När det gäller godstransporter, näringslivets behov av godstransporter, så är den rösten kanske inte alltid lika stark i den allmänna debatten, och därför finns det då ett behov av att ha ändå en bra kommunikation, och det är det ljuset som man bland annat ska se i Logistikforum. Och jag vill säga att Logistikforum har existerat under ett antal år, men vi är nu inne i en fas där vi är överens om att göra en gemensam utvärdering och ställa oss ett antal frågor, men det är också viktigt att få in synpunkter från en bredare krets om hur man tycker att Logistikforum och den här verksamheten, hur de fungerar. Och jag har förstått att ni som deltar här nu kommer att få en enkät per mejlledes eller motsvarande om några dagar, där ni kan svara på en del frågor som rör just Logistikforum och Logistikforums verksamhet. Och vi är förstås tacksamma om ni hjälper till där genom att skicka in synpunkter. Mycket kort så är det så att regeringen arbetar på en infrastrukturproposition. Tanken är att planeringen är att den läggs september, oktober någonstans här efter sommaren. Det är någonting, infrastrukturpropositioner brukar det läggas en per mandatperiod. Det som sticker ut här kanske lite grann är att regeringen har kommunicerat att den kommer att vara en, om man uttrycker sig lite slarvigt, en påbyggnad på den propositionen som lades 2008. Det är alltså inte så att regeringen har för avsikt att driva upp den planeringen som gjordes 2008, utan det kommer att adderas till, och sen ska man förlänga så att planeringsperioden sträcker sig fram till 2025. Och det kommer att handla mycket om att arbeta med att återställa kapaciteten i det befintliga transportsystemet. För vi har sett att likväl som det är, har gjorts investeringar och kommer att göras investeringar för att bygga ut transportsystemet, så finns det också ett behov av att öka kapaciteten inom det befintliga transportsystemet. För det är, hur man än vänder och vrider på det, så är det så att den allra mesta av transporterna även om 20 år kommer att ske inom det transportsystemet, den infrastrukturen som finns idag. Så att kan vi få ut mer från det befintliga, så är det väl investerat både när det gäller pengar, men det är också så att nyinvesteringar tar väldigt lång tid. Kan vi få ut mer av det befintliga systemet, så kan vi typiskt sett få ut det snabbare. Men därtill så kommer då frågan om nyinvesteringar, så att den är på intet sätt bortglömd. Vi har fått ett utredningsunderlag som är presenterat från kapacitetsutredningen, Trafikverkets arbete. Och det är inte det enda underlaget som regeringen nu kommer att använda när man går vidare med infrastrukturpropositionen, men det är ett viktigt underlag. Och jag har förstått att vi senare under dagen, eller ni senare under dagen här, kommer att kunna få en djupare redogörelse här när det gäller kapacitetsutredningen och de tankarna som presenteras där och de analyserna som presenteras där. Det har varit viktigt under hela den här resan för regeringen att ha en öppen dialog med alla som på ett eller annat sätt nyttjar transportsystemet, och det kan man säga att det berör, då inkluderar man ju hela samhället. Det finns ju ingen del egentligen som man kan lyfta bort och säga att man inte är beroende av transportsystemet i en eller annan bemärkelse. Och det handlar då, jag nämnde inledningsvis då, persontransporterna. Vi har pratat mycket om arbetspendlingen och arbetspendlarnas villkor som har varit tufft under de senaste åren. Men det handlar förstås också om näringslivets möjligheter. Och då kommer man in på
de frågorna som kommer att lyftas här idag. Och det handlar ju inte bara om transporterna inom nationen. Vi är ett exportberoende land. Vi bedriver handel med hela världen. Ni vet det här, men det är någonting som ändå förtjänar att poängteras om och om igen, tycker vi också. Just beroendet av effektiva kanaler för både import och export. Vi är i allra högsta grad beroende av det här. Och vi kommer nu under dagen här att få höra just tankar och reflektioner kring det här från personer som har en djup kunskap kring detta. Och när det gäller Asien, för det kommer ju vara en av de delarna som kommer att komma upp här, så är det ju oerhört intressant. Och det var ju faktiskt så att vi hade möjligheten att träffas. Det var mitt enda besök faktiskt i Kina så här långt, men det råkade vara så att vi hade möjlighet att träffas då. Och den dynamiken som ni lever i där och som jag som besökare fick se är ju enormt påtaglig. Och jag hade också möjlighet här nu att under lunchen att diskutera med ett företag som öppnar upp för effektiva landtransporter, alltså via järnväg också, mellan Asien och Europa. Så det är enormt spännande att höra allt som sker där. Sen vill jag bara kort nämna frågor kring forskning och utveckling, för det vet jag att det är också någonting som kommer upp senare idag. Regeringen har för avsikt att presentera en forskning- och innovationsproposition under hösten. Om ni har hört regeringens finansminister så har han, och även andra regeringsföreträdare, så brukar de nämna några saker som man diskuterar som just satsningar i en situation där ekonomin ser ut som den gör. Och då har jag i alla fall noterat att infrastruktur finns med och forskning och utveckling. Så att det är två delar. Det känns ju väldigt intressant en dag som denna när man kan liksom prata om båda dem samtidigt. Att vi får se vad resultatet blir i propositionerna, men nu känns det som att det är frågor som är på tapeten inom regeringskansliet. Vi från Näringsdepartementet, för när det gäller forskning och innovationspropositionen, så är det en produkt som hanteras av Utbildningsdepartementet. Men Näringsdepartementet gör förstås en lång rad, vi har en bra kommunikation med Utbildningsdepartementet, gör en lång rad inspel i det. Och vi har också för vår egen del gett Statskontoret i uppdrag att utvärdera vad som gjorts för att stimulera forskning och utveckling inom godstransportområdet, och också gett ett uppdrag till Trafikanalys att titta framåt, så ett lite mer bakåtsyftande, ett analyserande och ett framåtsyftande. Trafikanalys är vår egen analysmyndighet. Helt kort kan jag bara säga att för er som hade möjligheten att vara med alldeles nyss här, så frågan om citylogistik är ju i allra högsta grad aktuell. Och vi tror som sagt att det finns klara förbättringspotentialer, men det finns också möjligt säkert där för svenskt kunnande att sprida sig utanför Sveriges gränser. Avslutningsvis, Sverige, jag tror faktiskt att det här kom upp även förra året, så kunde vi se att logistik, det är någonting som Sverige är duktigt på i ett internationellt perspektiv. Även om vi kan se att det finns mycket kvar och som kan förbättras, så har vi ändå ett förhållandevis gynnsamt utgångsläge. Men då blir det ju på ett sätt ännu mer angeläget att ta vara på de förutsättningarna och göra det mesta möjliga av det. Och jag hoppas att de här diskussionerna som ni kan ha under resterande delen av eftermiddagen här kan vara en del att få diskutera fritt kring olika intressanta frågor som det kanske inte alltid ges utrymme till i vardagen i övrigt. Tack så mycket. Tack. Tack Carl för detta. Nu andas vi in och så klurar ni ut en eller två bra frågor, för vi har ett par minuter på oss. Jag ska börja med en fråga som kom faktiskt upp på förra seminariet här som vi hade. Där pratade vi ganska generellt om branschen och tittade ut i världen och tittade tillbaka till Sverige och sådär. Och då var det en av branschens stora som menade att han hade varit på rundresa i Sverige och han tyckte att infrastrukturen i Sverige är lite för att göra en lång historia kort. Den är lite för plottrig. Det finns många kommunala människor som tycker att här ska vi bygga en si och så, och det sitter inte ihop. Och det förlorar då branschen på, var ju hans poäng. Håller du med om det? Jag håller med om, alltså
så här, vi tycker också, vi upplever att näringslivet, för jag har också varit ute och försökt att träffa de största transportköparna i näringslivet, och man säger att vi behöver väl fungerande stråk som inte behöver gå överallt, men kan vi få de stråken, alltså Sverige ser ut som det gör också, nord-syd, kan vi på landsidan, kan vi få väl fungerande effektiva stråk där, så är det bra. Och då är det ju statens roll att liksom, staten är de som kan ha det perspektivet. Det är viktigt att få med regionerna på det också, säga att en satsning i en annan region än den som regionföreträdaren befinner sig i kan vara bra även för den regionen som inte får den geografiskt på sin plats. Vi tycker att den här diskussionen är på väg åt rätt håll. Vi tycker att regionerna inser det här och att det är en bra dialog, men det finns mer att göra. Han menade att staten också skulle kanske vrida tag lite ytterligare och bestämma lite mer helt enkelt. Ja, absolut. Och den där diskussionen har varit uppe, men sen så finns det någonting som heter det parlamentariska inflytandet, och där det blir så att regionens röst så att säga gör sig väldigt starkt, den gör sig väldigt tydligt hörd bland annat i riksdagen. Ja, men det är så. Alltså, man får med en gång en respons. För den här diskussionen var uppe kring hamnarna för ett par år sedan. Och man kan väl säga att det blev ganska mycket damm som revs upp då. Mm. För de sa att gärna fokusera på antalet hamnar, men inte just vår hamn ska vara en som försvinner. Mm, det brukar vara ett bra svar. Det är en härlig balansgång. Vad har ni för frågor till Carl? Hinner med en eller två? Daniel. Det är inte nu ni ska vara blyga. Du får svara till senare. Där finns den. Du ska få en mikrofon också härifrån. Så hör vi alla vad du frågar. Ja. Det är en väldigt kort fråga. Riksrevisionen kritiserade alldeles nyligen regeringen för att inte hantera klimatfrågorna riktigt när det gäller prioriteringarna på infrastrukturområdet. Vad är ditt och regeringens svar på den kritiken? Ja. Det är så finurligt ordnat så att vi kommer ge ett skriftligt svar, för vi kommer att lämna skrivelse till riksdagen. Men vi hade upp den tidigare här. Jag kan inte säga att det är en direkt följd av just det, men Trafikverket, till skillnad från sin remissutgåva och den slutliga, så har man lagt in ett klimatpaket för att bättre så att säga kunna bemöta de här, den här, inte just kanske den argumentationen, men den totala argumentationen kring transporternas klimatpåverkan. Vi tycker att det är en högst relevant fråga. Jag kan väl också säga att Riksrevisionen utgår, de, så som jag läser Riksrevisionens rapport, så säger de att ja, regeringen säger att givet en fossiloberoende fordonsflotta 2030 så kommer det att lösa sig. Men Riksrevisionen frågar sig sen, hur realistiskt är det att uppnå det målet? Och det är klart att om man drar den diskussionen, så då, klart, då reser sig till en antal andra frågor. Nu är det så att regeringen har kvar sitt mål om fossiloberoende fordonsflotta. Men det förtjänar ju ändå att analyseras de här frågorna ytterligare. Det kan jag säga. Mm. Någon avslutande fråga? Då vill jag kort fråga dig, du var inne på det själv. Infrastruktur sa du, och forskning och utveckling pratade finansministern, som ju håller i pengarna, om skulle det satsas på. Är det så att du kan komma med ett klart och tydligt besked att infrastruktur kommer att satsas på? För han har ju varit väldigt sparsam hittills, Anders Borg. Regeringen ska lägga en proposition, och det är klart att den tanken är väl att den ska innehålla någonting. Men ja, det hoppas jag gör mig själv en ganska stor otjänst om jag... Nu